Okay. Ett beast. Ett man måste slakta. Ett trappen eller? Oj, oj, oj. Eller han kommer. Fiske slår båten. Kom igen. Oj, han. Danne, fin. Upp med han. Ja då. Jan, har du den? Den är mer än 5 kilo. Den är 6 kilo. Oj, oj, oj. Denna. Sätt den då. Beast mode. Eller beast mode. Ja. Shit. Det är bägge to sin. Ja. Den har vi jobbat fast på. Och se, det skapar den här. Hur stor tror du att den är då? 5 kilo. Alltså 6.